Och när de åt så tog han ett bröd och sedan bad han till Gud att han skulle välsigna det. Sen delade han ut små bitar utav brödet som han brutit itu. Till alla som var där sa han: ni ska nu äta det här, för det är min kropp. Och sedan tog han en bägare med vin och den lyfte han upp. Han tackade Gud och han gav åt alla att dricka, och de drack. Och han sa att det här, detta är mitt blod som är till för att se till att människa och Gud alltid kommer att kunna vara vänner. Ett nytt förbund som är till för väldigt, väldigt många. Och det är så här: jag lovar er, jag kommer aldrig mer, aldrig dricka av det vin, det som vinstocken ger. Inte förrän då, den dag jag kommer få dricka av det nya vin i himmelen. Så gick de bort till Oljeberget, och där sa Jesus till dem att ni kommer att svika mig, precis som skriften sagt. Det står ju skrivet att jag kommer döda herden, han som tar hand om sin flock, och alla fåren kommer spridas ut. Men när jag uppstått, fortsatte Jesus sen, då kommer jag att gå före er och träffa er i Galileen. Men då sa Petrus att även om de allihopa kommer svika dig, jag lovar, jag kommer inte göra det. Och Jesus svarade att det kommer ske redan i natt, och du ska se att innan tuppen hunnit gala två gånger så kommer du att ha förnekat mig tre gånger. Och då ropar Petrus: nej, om jag så måste dö med dig, det kommer inte bli så. Jag kommer aldrig, aldrig någonsin förneka dig. Och alla andra som var där och stod och lyssnade, och de sa samma sak precis som Petrus sa: vi kommer inte att förneka dig, det kommer vi ej. Och sedan kom de till en trädgård som kallades Getsemane. Och Jesus sa till lärjungarna att det är nog kanske bäst ifall ni stannar här, för jag tänker gå iväg och be. Och han gjorde så. Och han tog med sig Petrus, Jakob och Johannes med. Och sedan började han känna oro som plötsligt kommer över han, även ångesten. Och han sa till dem att jag är nära nu att inte klara av det jag måste bära nu, den tunga börda jag har. Och han sa: stanna kvar, för jag behöver er. Och sedan gick han lite längre bort, och där föll han ner på sina knän. Och han bad, och han önskade då att kunna slippa detta fruktansvärda, om det skulle gå, om det var möjligt, att det inte måste ske, om det var nödvändigt. Och han fortsatte be. Han sa: pappa Gud, för dig är allting möjligt, så jag önskar nu att du bevarar mig från lidandet som börjar nu. Låt bägaren passera, men låt din vilja ske och inte min. Till de tre såg han att de sov, och då väckte han Petrus och han frågade så: Simon, sover du? Kunde du inte klara av att vara vaken i en timme? Och sedan så sa han: vaka och be så att ni slipper att bli frestade. Jag vet att det är så att ni gärna gör ert bästa, men anden är villig, men kroppen är svag. Och sedan gick han bort igen och bad. Men när han kom tillbaka sen, han kom tillbaks till dem, så var de fortfarande trötta, hade somnat igen. Och deras ögon, de var trötta, inte öppna, och de visste inte vad de skulle kunna svara honom. För tredje gången kom han tillbaka, och han sa till dem: ni somnar om och vilar er bara, men det räcker nu, nu är det tid för det som ska hända. Jag ska överlämnas nu i onda människors händer. Res er upp, vi måste gå, för nu är det dags, för det som kommer att förråda mig, han kommer ju strax. Och alldeles när Jesus sa det så där, så kom Judas, en av lärjungarna, fram. Och där kom en jätte här, en massa människor som hade påkar i händerna och svärd, och de hade blivit sända av översteprästerna och fariséerna, de äldste och de skriftlärda. Och Judas hade kommit överens med dem och sagt till mannen: som jag kysser dig är honom som ni ska gripa sen och plocka med er, men ni måste verkligen vara noga med bevakningen. Direkt när de
kom dit så gick Judas bort, bort till Jesus där. Och Judas sa helt kort: käre mästare. Och sedan så gav han honom kyssen, så alla sovande var. Då grep de Jesus och de höll honom där. Men då var det en av lärjungarna som tog sitt svärd, och han högg av ena örat på en utav överste prästernas tjänare. Men då sa Jesus till dem: jag verkar nästan vara som en farlig brottsling, eftersom ni kommer med påkar och svärd för att hämta mig. Ni kunde gripit mig i templet, men det gjorde ni ej, trots att jag flera gånger varit där i templet hos er och undervisat er. Men jag ser och vet att det sker bara för det som faktiskt står där i skriften går i uppfyllelse. Och alla lärjungar blev rädda och de sprang iväg då. Men det fanns en ung man som bara klätt sig i ett skynke, och han ville följa med dit som de tog Jesus. Men när de tog fast honom så sprang han utan kläder iväg. Jesus han fördes då till överste prästens hus. Överste prästerna och skriftlärda var samlade nu, och Petrus följde efter dem på lagom långt avstånd, gick in på gården och kom till slut fram till en eld, och han slog sig ner ibland tjänarna där för att värma sig här. Och inne i huset då försökte då överste prästerna och hela stora rådet att få några anklagelser emot Jesus, för att sen kunna få döma han till döden och bli av med han. Men de hittade ingenting alls, och många vittnade fall, och deras ord stämde inte överens. Till slut var det några där som ljög och sa att de hade hört Jesus säga att jag ska riva ner detta templet som är byggt utav en massa människor, och på bara 3 dagar ska jag bygga upp ett nytt utan att ta någon hjälp utav någon människa. Men inte heller denna gången här så var de överens med varann kring det de sa. Då reste sig överste prästen upp ifrån sin plats och han frågar Jesus: kan du inte svara på den frågan här? De undrar hur det är om du har sagt så där. Men Jesus teg och svarade ingenting alls. Men då frågar överste prästen honom: är det så, du är Messias, den levande Gudens son, den kommande kungen som vi väntar på? Och Jesus han svarade: ja, det är jag. Ni kommer se, jag ska sitta en dag på Guds högra sida, och jag kommer att regera då. Jag kommer komma ibland himmelens moln. Då slet överste prästen sina kläder i tu, och han ropade högt och sa: vad ska vi nu med några vittnen till? Ni har ju hört vad han sagt, ni hörde hädelsen. Vad tycker ni att han nu ska få för dom? De röstade då så han blev dömd till döden. Alla tyckte så, och några spottade på Jesus, och sen så tog de och band för hans ögon. Sedan så slog de honom hårt och ropade: vem var det? Kan du säga vem som slog dig? Du är ju profet. Och vakterna, de som var där, de tog och slog honom med. De slog i ansiktet. Så var Petrus kvar där på gården, och då kom det fram en flicka som var en av tjänsteflickorna hos överste prästen. När hon fick syn på Petrus gick hon fram och hon sa: men du är en av dem, de som var med den där Jesus ifrån Nazaret. Men Petrus förnekade det och sa: nu förstår inte jag någonting av vad du säger. Sedan gick han iväg lite längre bort ut på gården, men också där så kom flickan fram och ropade. Hon sa så här: han var också med, han är en av dem. Men Petrus han förnekade allting igen. Strax efteråt när han stod där vid elden så var det några där bredvid. De frågade då: är inte du en av dem? Det hörs ju att du kommer ifrån platsen Galileen. Men han ropade då: nej, jag lovar er på hedersord att jag inte känner denna man, så han kan inte vara min vän. Och precis när han har sagt det så gol tuppen en gång till. Han tänkte då på allt det som Jesus hade sagt samma kväll till han, att innan tuppen hunnit gala 2 gånger så skall du ha förnekat mig 3 gånger. Och då brast lärjungen Petrus ut i gråt.